Ja, vi har pratat om det här exceptionella pandemiåret och många har drabbats hårt. Vi har många döda och med dem finns det ju många sörjande och anhöriga. Men så finns det också de som är unga som har tvingats jobba på distans hemma och en del har halkat efter ordentligt. Många känner att de mår dåligt och nu undrar ju jag och många andra, vad tänker regeringen göra åt de som halkar efter? Anna Ekström, du är utbildningsminister. Vad tänker ni göra åt de som halkar efter? Det här är ju också en klassfråga, det visar sig. Mm. Nej, men det är ingen tvekan om att de elever, framförallt i gymnasieskolan, som har haft ganska mycket av sin undervisning på distans under det senaste året, det har varit en väldigt tuff period för dem och allra tuffast för dem som behöver skolan allra mest. Vad vi ska göra är att vi måste göra många saker samtidigt. För det första så måste vi verkligen kämpa och sträva efter att hålla skolan så öppen som möjligt för ungdomarnas skull. Vi som är vuxna måste verkligen följa restriktionerna för att öka möjligheterna för skolan att kunna vara öppen. Sen måste vi se till att praktiska moment och elever som behöver stöd, ja, där ska skolan vara öppen och välkomnande för dem som behöver komma till skolan. Men de sitter ju de flesta ändå hemma. Om vi tar gymnasieelever så bjöd jag in två gymnasieelever som berättade lite grann hur det känns. Det här var lite vad de sa. Vi ska lyssna på de som var här för en vecka sedan. Jag tror absolut att våra betyg kommer att drabbas. Mm. För att... Och det är viktiga betyg. Det är väldigt viktiga betyg och en av huvudkunskapskraven som är i läroplanen är ju det här hur aktiv man är på lektionen. Mm. Och det är ju nästan omöjligt att uppnå på distans. Mm. Vad är det för känsla då? Det är jättejobbigt. Och, Är det de tankarna som snurrar i huvudet? Ja, nej, men det blir lite som att jag tycker nästan vi behöver ett till år på gymnasiet. Mm. Hur känns det då att gå ett år till? Jag skulle gärna gå ett år till, kan jag säga. Mm. Jag trivs väldigt bra på min skola och jag har inte fått vara i skolan under halva tiden. Jag har gått på skolan, så jag känner mig lite bestulen på en undervisningstid. Skulle du vilja gå ett år till? Absolut. Så det är ni positiva till? Mm. Ja. Ja, jag fattar att det är jättejobbigt och nu är det ju vaccinen som ska lösa det mesta här. Ja, vi får passa det. Mm. Kommer de få gå ett år till, gymnasieeleverna som går? Det finns möjlighet att gå ett år till. Om man inte klarar gymnasiet på 3 år så kan skolan så att säga, se till att man läser några månader till eller i värsta fall, eller bästa fall då för de här eleverna, ett år till. Men det som jag tycker är viktigast, det är för det första att vi verkligen kämpar efter att hålla skolorna så öppna som möjligt. Eleverna här vittnar ju om hur viktigt det är att ha skolan öppen. Mm. Och för det andra, att eleverna får stöd här och nu. Att vi frigör tid för undervisning. Och där har vi till exempel Skolverket har ställt in de nationella proven. Vilket ju skapar mer tid för undervisning. Men nu, och vi har skjutit på vissa moment för att möjliggöra för att man ska kunna verkligen fokusera på undervisningen under den tiden som är nu. Det är ju en svår situation, inte minst om man kanske inte heller har den hjälp man behöver hemifrån. Det är väldigt mycket upp till de här eleverna själva. Det har också skapat nya klassklyftor, vittnar ju många om. Och då tänker jag så här, är det nu så att de behöver ju nu helt enkelt extra hjälp, extra resurser. Samtidigt hör man ju att det är lärare som inte orkar. Lärare som är hårt ansträngda. Hur ska du hitta lärare under sommarlovet eller ett år till? Hur ska den här frågan lösas? Ja, för det första så måste vi se till att det finns möjligheter att ge sommarskola. Och där har vi ju dels beslutat om att man kan ha möjlighet att skjuta på läsårstider och liknande på ett sätt som man inte brukar kunna göra. Man kan till och med ge undervisning på helgerna om man vill. Och sen måste vi se till att det finns resurser. Och där har vi satt till resurser. Men sen den tredje saken, det är ju skolans allra mest ansträngda resurs, nämligen lärarna som är otroligt hårt pressade i det här läget som är nu. Som har slitit hårt. Ja, det ska finnas möjligheter för de lärare som trots allt vill att undervisa i sommarskolan. Nej, men då ska vi öppna för till exempel lärarstudenter att undervisa i sommarskola. Där har vi redan gjort den öppningen. Och sen är det, liksom, det är ju bara att inse att det här är en väldigt svår situation. Där vi hela tiden har stått med bara dåliga alternativ. Distansundervisning är ju trots allt bättre än ingen undervisning alls. Men det bästa är om man kan hålla skolan öppen.
Men i det smittläge som har varit så har ju det faktiskt inte varit möjligt. Det här blir ju också intressant därför att samtidigt som du säger att det här är för att hålla smittan nere, det är ju det som det här syftar till. Och sen är det nu Stockholm som har sportlov. Väldigt många åker upp till fjällen. Och det här har ju också blivit en klassfråga på många sätt. Och det kommer ju leda till att skolan kommer att vara stängd sen när man kommer hem. Vi kan lyssna lite grann på Marie Göransson, vad hon sa. Hon fick otrolig respons på det här som hon sa i torsdags. Sen kommer de hem, de här barnen från fjällen. Då ska de här andra barnen vara hemma igen en vecka till. Utan lärare, utan skolmåltid, utan det sociala livet. I karantän. I karantän. Fruktansvärt orättvist. Jag tycker att de har inte tänkt det där. Va? Inte ett ögonblick tänkt på alla dessa. Det är alltså högstadiet vi talar om. Känslig ålder, jobbigt för dem. Många tycker inte om att vara hemma från skolan. Va? Jag är riktigt förbannad över att man kan komma med ett sånt beslut. Alltså. Vad säger du på det här? Det blir ju så nästan som de som får betala som ändå inte hade resurser och kunde åka till fjällen. Nej, om det vore så att fjällresorna ledde till att man var tvungen att övergå till distansundervisning, och då skulle jag också vara fullkomligt skogstokig. När jag kollar med Folkhälsomyndigheten så är beskedet att det smittskyddsläkarna har gjort, och det här är ju smittskyddsläkarnas beslut, det är att man har sagt att smittspridningen oroar. Och då är frågan, bidrar fjällresorna till smittspridningen? Det vet man väl inte? Det vet man ju inte. Så att säga att fjällresorna leder till att man stänger skolor, det vore det på det viset, då skulle jag stå längst upp på barrikaden och rasa. Samtidigt kom ju det här beslutet i samband med det här sportlovsresan att man måste hålla nu en vecka ytterligare distansundervisning. Ja, och samtidigt som i Stockholm till exempel så kom ju beslutet innan sportlovet inträffade, så att då vet man ju verkligen inte om sportlovsresandet som sådant påverkar det hela. Det Folkhälsomyndigheten säger till mig är att de här besluten har fattats mot bakgrund av en smittspridning. Och för att stoppa den smittspridningen, ja då är det ju viktigt att man undviker att vara nära folk. Det är en avstånd man måste hålla. Men borde man oavsett inte var man är någonstans i Sverige. Borde man inte ha sagt nej till de här resorna eller avrått från att resa? Det sa ju en smittskyddsläkare här hos mig förra veckan. Hon är ju smittskyddsläkare i Region Stockholm. Därför att det här tror man ändå kan leda till ökad smittspridning. Ja, och det får man ju absolut så att säga utvärdera. När jag talar med experterna som vi har på Folkhälsomyndigheten så är ju deras besked att ett smittsäkert resande går att genomföra och att det finns goda möjligheter för det. Jag hörde nu också att smittskyddsläkarna i Jämtland, Härjedalen och i Dalarna hade sagt att de inte hade sett någon ökad smittspridning. Men jag måste verkligen betona att för mig är det så fullkomligt självklart, lite det som Marie Göransson säger, att det viktigaste är att eleverna får gå i skolan. Jag tycker att skolan ska vara det sista som stängs och det första som öppnas för elevernas skull. Och står valet emellan att möjliggöra resor och att ha skolan öppen, då måste vi prioritera att hålla skolan öppen. Men som det ser ut nu så kan du lova att de här eleverna kom som har, man brukar tala om en coronageneration, det är ett år. Men det är ett väldigt viktigt år i många av de här unga människornas liv, hur det kommer gå sen i framtiden. Kommer de få kompensation för det i form av undervisning med lärarbrist och en ganska låg lärarutbildning eller kvalitet som många talar om? Kommer de få det, tror du? Jag kan ju inte. Det jag kan lova det är att de här eleverna som har gått sin gymnasieutbildning under först hela vårterminen, så hade man ju halva vårterminen på distans. Sen gick vi över till en hösttermin där många har haft blandad distans och närundervisning. Och sen har det varit en hel del total distans nu över jul och runt sportlovet också. De eleverna ska inte lämnas ensamma. Och hur ska det gå till då? Du sa sommarskola och så. Till och med ett år extra skulle man kunna erbjuda hela den här generationen som går. Den möjligheten finns om det skulle behövas. Den möjligheten finns. Den möjligheten finns. Hur får man fram lärare till det? Ja, det är ju den stora frågan. Ja. Och jag är heller inte säker på att för elevernas skull så skulle jag tro att väldigt många elever snarare kommer att ha kanske en lucka på ett ämne. Då måste vi ju se till att
komvux finns där. Komvux ska ju finnas som ett sätt att fylla i det som man eventuellt kan ha tappat under sin gymnasietid. Och sen en annan viktig sak är att vi bygger ju ut, regeringen har ju fattat beslut om fler högskoleplatser, fler komvuxplatser, fler folkhögskoleplatser också. Och men då måste man ju klara de kraven. Ja, fast både folkhögskola och komvux finns ju för de som inte har en färdig gymnasieutbildning. Och jag tror att det kommer att behövas av flera olika skäl. Det kan vara så att elever behöver det för att fylla igen luckor eller och att också komma in till komvux och göra en prövning och se om man kan få ett högre betyg. Men det kan ju också vara så att det behövs därför att arbetsmarknaden för ungdomar är ju rätt så tuff. Det måste ju finnas utbildningsplatser att ta emot dem då. Det här har ju varit naturligtvis, precis som jag talade med Emma Frans om tidigare, det svåraste året i ditt liv som minister och som politiker. Men tycker du när du ser tillbaka på det här året, kunde man gjort annorlunda? Det här har ju varit i realtid hela tiden. Ja, det här året har ju handlat om hela tiden att vi har vägt olika risker emot varandra. Och en sak som jag är väldigt glad över, och det är en klen tröst för eleverna som ser tillbaka på ett väldigt tufft år. Men i Sverige har vi ju faktiskt hållit våra skolor öppna i ordentligt mycket större utsträckning än andra länder runt omkring. Vi har ju stuckit ut som ett land som har hållit förskolan och grundskolan öppna i princip hela den här tiden. Under senare tid har vi haft en delvis distansundervisning på högstadiet, men annars har ju faktiskt skolorna hållits öppna. Det är jag väldigt glad över. Men det är en klen tröst för eleverna att det finns elever i andra länder som har haft det ännu tuffare. Det glädjer ju inte dem. Utan det vi måste göra är att se till att den här generationen elever, de får så mycket stöd vi bara kan här och nu. Men att vi också ser till att det finns möjligheter för dem att ta igen det de eventuellt har missat när de under kommande år. Precis som du säger så är ju det här så jättesvårt eftersom vi redan från början har både en lärarbrist och en väldigt sliten lärarkår. Jag tänker också om smittläget nu förvärras. Det finns de som talar om en tredje våg innan vi får en vaccinerad befolkning. Då kommer den här distansundervisningen fortsätta, är det så? Ja, om vi får en tredje våg, då ökar i alla fall risken för distansundervisning. Både på gymnasiet och högstadiet, men också på andra stadier. För att det kan ju mycket väl bli så då att vi till exempel på en lågstadieskola eller mellanstadieskola har så många som är sjuka så att vi är tvungna att gå över på distans för att det helt enkelt inte finns möjlighet att ta emot eleverna på skolan. Den möjligheten finns ju också. Och jag hoppas ju verkligen att vi ska undvika det. Och bästa sättet att undvika det och ge våra ungdomar möjligheten att kämpa för sin egen och vår gemensamma framtid och vårt samhälle, det är ju att verkligen hålla restriktionerna, hålla avstånd och stanna hemma om vi har minsta lilla symptom. Det finns ju de som vittnar om att skolan har varit viktig på många sätt, inte bara för kunskapsmässigt utan det är en plats där man får äta sig mätt, man kanske inte får det hemma, en plats där man kan komma undan sånt som är kanske inte står rätt till hemma i familjen. Det har fyllt många andra funktioner. Och en del vittnar också ganska många om psykisk ohälsa bland de här unga människorna. Hur väger man de här sakerna mot varandra? Ja, det är ju nästan omöjligt. Men det måste göras. Och det är ju den avvägningen som hela tiden har lett mig till att jag har verkligen kämpat för att hålla skolorna öppna så mycket som möjligt och så länge som möjligt. Och att se till att när de har varit på distans, gå över på närundervisning så fort som möjligt. Och ska man se någonting positivt av det här väldigt hemska året så är det ju att vi har lite fått upp ögonen för hur bra skolan är och hur mycket vi tycker om vår skola och hur viktigt det är att gå i skolan. Och elever, jag har ju varit med på många distanslektioner och hört elever säga till sina lärare inför kameran hur mycket de längtar tillbaka och hur mycket de tycker om sina lärare. Det brukar vi inte tänka på, men det inser vi nu när vi har berövats skola under så mycket tid. Jag har också fått upp ögonen för klasskillnader ännu mer. Och du är ju en regering där ideologin har ju handlat väldigt mycket om att utjämna klasskillnader. Ja. Vad gör man åt det? För det här är ju någonting som kan riskera att följa med unga människor som inte har de här resurserna hemma. Nej, men visst, så är det ju. Att den här pandemin har slagit hårt mot många, men allra hårdast i skolan i alla fall, mot de elever som behöver skolan allra mest. Och det första vi gjorde var ju att öppna upp för att elever med behov av stöd och elever som inte klarar distansundervisning,
Det kan ju vara så att man är så trångbodd hemma så att man inte har någonstans att sitta, eller att det inte finns tillräckligt bra med uppkoppling, eller att man inte har möjlighet helt enkelt. De eleverna har vi öppnat upp skolan för, och det gjorde vi redan i april. Vi insåg väldigt fort att det skulle behövas. En annan otroligt viktig sak är ju att se till att elevhälsan kan finnas där och fånga upp de elever som behöver stöd. Den behövs alltid, men den behövs ju extra mycket i det här skedet. Och sen ska vi se till att det finns sommarskola och lovskola och möjligheter. Det är faktiskt många skolor i Stockholm och runt omkring. Vi har ju sportlov nu i Stockholm. Och då finns det många skolor här som har sommarskola eller lovskola också under sportlovet. Och det behövs. Om man inte hittar lärare, för att det kommer finnas ett sånt behov av att få fortsätta, gå ett år till eller som du säger, gå sommarskola. Vad gör man då? Vilka människor ska undervisa de här eleverna? Nej, men det är klart att lärare ska undervisa. Jo, men om det inte finns? Om det inte finns lärare, ja, då måste huvudmannen, alltså friskolan eller kommunen, göra sitt allra yttersta för att se till att man hittar lärare och hittar sätt att lösa den här situationen. Och det är väldigt svårt med den slitna lärarkår vi har. Men någon annan väg framåt kan jag liksom inte se. Det går ju inte att trolla fram kunskap hos elever, utan det krävs ju att det finns en lärare som undervisar eleverna. Är det pensionerade lärare som kallas in? Är det studerande lärare, blivande lärare? Vad kommer du ta till för åtgärder? Ja, pensionerade lärare har ställt upp rätt mycket under den här pandemin. Och då kan man ju fråga sig, hur kan de göra det när de ofta är i riskgrupp för de är 70 plus? Och där har vi öppnat en möjlighet för lärare att undervisa hemifrån på distans, som inte finns i vanliga fall och som har använts. Så att det är vi, något den här pandemin har fött också är ju alltså nya lösningar som vi inte använt oss av tidigare. Men jag ska inte lova någonting, eller jag ska inte låtsas någonting annat än att jag längtar tillbaka till den dag när vi kan ha en alldeles vanlig tråkig skoldag med elever som kan trängas i korridorerna och lärarna som kan stå i klassrum och undervisa utan att behöva tänka på de här smittskyddsåtgärderna. Men för att komma dit, då måste också skolorna bli bättre på smittskyddsåtgärderna, kämpa hårdare med det. Hur har det här påverkat dig personligen? För mig har det varit det svåraste yrkesåret i mitt liv. Och jag har ju ändå 40 år i arbetslivet och 30 år på ganska utsatta positioner. Mm. Du brukar ha en mamma som är 90 år gammal som försvarar dig när du får mycket kritik. För du har ju inte varit, du får ju det också som alla andra som är syns i den här pandemin. Det ska jag ha, men minister ska få ta kritik. Vad brukar mamma göra? Hon twittrar och är 90 år, visst är det så? Ja, absolut. Nej, hon har mycket, så fort jag får kritik, då rycker hon ut till mitt försvar. Mm. Och det är väl skönt att ha en mamma som försvarar den, men det är väldigt jobbigt att inte kunna åka hem och krama henne. Kan du inte göra? Nej, jag har inte kramat henne på ett helt år och det är ju helt otroligt konstigt. Jag längtar efter min mamma, så jag hoppas att den här vaccineringen kan komma igång så att jag får krama mamma och pappa. Mm. Det är vi nog många som längtar efter. Du kanske ska säga vad hon twittrar under för... Ja, hon heter Fru Jonsson. Fru Jonsson, en flitig twittrare. Ja, bara det twitternamnet är ju så rart. Mm. Hej mamma om du tittar. Du är ju en minister i en regering där man har talat väldigt mycket om att utbildning ska utjämna klassklyftor. Mm. Har ni misslyckats, tycker du, med det här? Det är ju inte så idag. Nej, visst. Den svenska skolan har tyvärr... Vi har lyckats, i alla fall om vi tittar på de internationella undersökningarna, så har vi lyckats höja kunskapsresultaten. Men vi har inte lyckats att knäcka ojämlikheten i skolan. Där har vi gått åt fel håll. Men under den här pandemin så har vi ju faktiskt lagt en del möda på att ta fram ett antal lagförslag som jag hoppas kan gå igenom riksdagen och som faktiskt skulle innebära större jämlikhet i skolan. Ett som handlar om att man skulle slopa kötid som urval, vilket är superorättvist och verkligen bygger klyftor mellan elever och skolor. Mm. Och ett som handlar om att man ska göra rättvist hur mycket pengar skolorna får beroende på vilket uppdrag de har. Mm. Jag hoppas att vi ska få igenom det, för då tar vi klivet mot en mer jämlik skola. Och det behövs efter den här pandemin, verkligen. Mm. Just nu är det fullt fokus på att få alla elever att få den undervisning som de är berättigade till. Ja, vi måste se till att eleverna inte lämnas ensamma. Att de får stöd här och nu, men att vi också bygger system så att de faktiskt kan få stöd framöver om de skulle behöva det. Tack Anna Ekström för att du kom hit, utbildningsminister. Och vi hälsar då till fru Jonsson. Ja. Heter din mamma på Twitter.